Jag har inte bokat med någon tjej idag, eller? Ja, ja. Hallå? Rami, det är jag! Gordon! Gordon who? Men videon har fått 6000 likes nu, jag tänkte jag skulle få en revansch och möta dig igen. Jag vet inte vad du tänkte när du bara kom hit och knackade på dörren. Du kunde väl ha ringt innan i alla fall. Vi hörs! Vänta, Rami, vänta! Rami! Jävla idiot, så man kommer hit bara sådär. Vad fan tror du att det här är? Det är öppet hus, eller? Det är revansch. Välkommen hit. Det är dags. Det är dags. Nu kör vi. Revansch. Sådär, nu står vi här med Sveriges, Norges, kanske till och med Finlands främsta fotbollsproffs, Rami Kaib i Holland. Skönt att vara tillbaka. Vi sa ju det, får vi 6000 likes på förra videon, då sa vi, då åker vi till Holland och utmanar dig igen. För det går rykten om att du har fått ett lite bättre FIFA-kort nu också. Du har uppgraderat till ett silverkort till och med. Yes, men dra byggt om, Rami. Så kör vi. Okay. Lycka till. Och jag kan säga att jag har tränat inför det här. Nu blir det revansch. Nu kör vi! Rami Kaib, 24 år, spelare i Heerenveen. Ni kanske minns mig från förra videon, men jag ska i alla fall lära upp Gordon och Viktor hur man spelar fotboll. Och här har vi en signerad tröja av mig, så är ni sugen på vinnaren? Jag vet inte, det kanske inte är jätteattraktivt, men om ni är det så kan ni börja följa mig på Instagram och kommentera Rami Kaib nere i kommentarsfältet, så löser Gordon resten. Peace out, 8 now. Du är så ödmjuk. Så idag ska vi ta reda på om du lever upp till dina stats. Men vet ni vad jag tycker vi börjar med? Skott. Nu kör vi. Nu kör vi. Okej, vi kommer börja med skott. Och vad gissar du på att, eller vet du vad dina stats är? Nej, men skott, vad kan jag ha? Kanske 60, 62? 46. Du har ändå bra skott. Du får visa nu vad det går för. Skott kommer gå till så att man får en crossboll, man ska ta emot på en touch och sen gå på avslut. Svårare än så är det inte. Så nu kör vi. Har du någon målgest? Jag har sett på FIFA. Hur kör du då? Ja, hur känns det där då? Två mål eller? Alltså jag måste bara säga att planen är Holland är lite annorlunda lutningen. Annars hade jag tagit bollen. Han fick ont i hjärtat också. Vad är hårda bollar, Rami? Fan, vilka fina nedtagningar. Ja, vi skottar man sen. Okej, min tur. Showtime. Och det blir kanske inte så konstigt nog proffsfotbollsspelaren, mannen med silverkortet, Rami Kaib. Alltså, vad skulle du säga våra skott där? Om du hade 40, vad var det? 46. Ja. Vi kanske har 12, va? Ja. 12, 11, ja, någonting. Minus. Nästa övning här kommer bli passning. Vad tror du att du har i passning på ditt FIFA-kort? Är du bra på att passa? Nej, kanske inte. Du är en liten diva. I passning så har du 63. Passning kommer gå till så att man får en pass, man ska ta emot på en touch, sen lägger in bollen i målen. Oj, en miss! 3 av 4! Nej, det där var larvigt. Var det larvigt? Ja, faktiskt. Om din tränare ser på den nu, vad skulle han säga till dig då? Ja, han hade varit besviken. Men ja, det är insidan som räknas. Ja, exakt. Kör till passningar!
det var riktigt dåligt faktiskt. Jag körde ju no look. Den var fin faktiskt. Var den fin? Ja, jag körde ju alltså riktigt seriöst. Du körde ju ändå lite alltså latch. Du har inte sett mig seriös. Det är ingen som ser mig seriös. Det är kanske därför du håller på med YouTube. Du ska ta emot bollarna, Viktor. Va? Oj. Nu måste jag jobba här. Oj. Okej, sådär. Då vet vi alltså Viktor och Rami. Ni ligger på samma ställe i passningar. Du är ju silverspelare i passning och jag är blå. Det är minus för dig igen. Det är minus igen. Ja. Ska vi gå vidare till nästa, eller? Tjuff! Yes, bakom oss här har vi en bana. Det är dags för dribbling. Vad tror du att du har i dribbling för ditt silverkort? 52. Det är högre, grabben. 65, så det är ju högt. Det är riktigt högt. Tack så mycket. Tack. Alltså, jag älskar det. Jag har inte så mycket att leva upp till. Jag har aldrig varit bra på något. Dribbling kommer gå till som så att man ska på så snabb tid som möjligt ta sig igenom hinderbanan och sen gå på avslut och försöka göra mål. Svårare än så är det inte. Kom igen, Oskar! 3, 2, 1, kör! Du har snabbt. Har du någon kommentar nu? Hur känns det? Nej, det är mycket sämre än vad jag hade velat egentligen. Ja, jag vet inte. Nej. Jag tror helt ärligt inte ni kommer vara i närheten av det där. Ja, vad kan det ha gått? Typ 13 sekunder? Det gick 11,88. Nu är det dags att visa vad skåpet ska stå. Okej, är du redo eller? Föddes redo, Rami. Kör! Ja, det här var ju svårt ju. Nej! Jag skäms. Jag skäms. Ja, det hade jag också. Går du göra om? Nej, jag får ont i magen det där. Jag skäms. Jag kan inte ladda upp det på YouTube nu. Men alltså tiden var inte så dålig. 13 sekunder 75. Oj. Hundradelar. Men ibland är det inte alltid tiden. Det såg ju för jävligt ut också. Men vad ska den saken skulle tänka på? Kom hit nu. Du ska inte skämmas för någonting som du inte är bra på. Det var samma sak du sa till mig i natt. Eller att jag inte hade något att skämma, att det var lugnt, att det insåg, eller hade... Så, ja, Viktor, du skulle köra nu, eller? Ja. Kör! Nej! Du hade tid 16.55. Vad hade du då? Jag hade ju 13. Men på riktigt, alltså när jag stod där bak, det såg ut att gå riktigt långt. Okej, så ingen av oss var bättre än dig i dribbling. Nej. Vad skulle du ha för ställs där skulle du säga? Då var ni minus 63. Minus 63? Ja. Ni kanske är bättre på det andra vi kör nu. Det är någonting kanske man är bra på, men vi har inte kommit på riktigt vad den. Yes, och där, nu har det blivit dags för försvar. Du är ju försvarare. Ja, jag vet. Är du bra på att försvara? Nej. Nej. Men det är 2022. Offensiva ytterbacka. Exakt. Exakt. Men vad kan jag ha i försvar? 65. I försvar, 41. 41. Nej, jag skojar, du har mer. Du har varit besviken. Ja, alltså, det, var så här, det kunde ha varit sant, men det var lösen. 58. Du är för att bevisa. Att jag har 58. Eller mer. Eller mindre. Eller mindre. Vi kommer alltså köra en mot en, där försvar är i fokus. Och sen ska man gå på avslut och försöka göra mål i målet. Nu kör vi. Jag ska berätta exakt vad som hände nu. Vad hände? Kolla, det kom en vindpust, jag kände. Nej, lyssna nu. Kolla. Vi gjorde en sån snabb kroppsfint. Ja. Du gjorde den här stänkenäggs eller vad det heter. Det var en häftig upplevelse ändå. Alltså jag fattar inte vad som hände. Helt plötsligt flög jag bara och sen låg jag där. Ja, kika till. Står där och han är med överallt. Det går inte att ta mig någonstans. Det är som att jag är låst. Det är alltid, alltid de som är sämst som brukar ställa sig i målet. Ja. Jag menar inte att du är det nu. Nej. Men tänk på det bara. Så gå och ställ dig i målet. Okej, är vi redo, Victor?
enda du gjorde ju. Men vad? Jag visste att jag var bra på något. Jag sa ju det. Ja, bra spelat grabbar. Okej, du har 58 i försvar. Vad skulle du säga att vi har då? Så dåligt var det inte. Alltså. Det första. Det var ju den här. Du måste faktiskt klippa in den i repris. Jag tycker du borde lägga någon speciell låt där. Ja, typ Titanic, ja. Jag tycker det är kul att du bjuder på dig själv. Men visst gjorde du det med flit? Ja. Nu kör vi snabbhet. Det är jag bra på. Alltså. Det såg inte så fort. Nej. Okej, så nu är det dags för snabbhet. Min starkaste gren, men också din. Vad skulle du visa på att ta det snabbhet här? Alltså, det är din bästa attribut. Ja, nej, men det är, jag har stenkoll på den. Men det är ju 80. Du har koll på den? Det är 80. Det är 80. Det är riktigt bra. Som silverspelare också. Ja. Det är inte många att göra. Nej, nu kör vi. Grejen är att man börjar vid linjen där. Och sen så springer man så snabbt man kan runt här. Och sen sista pinnen här så bara drar man en maxlöp upp till halva plan. Och sen så står Gordon där med saft och macka och säger blåbärssoppa. Exakt. Och sen så hoppas vi på en bra tid. Och som alla andra grenar så... Rami. Kommer jag vinna. Jag hoppas aldrig. Jag levererar bara. Okej. Okay. Det är det sjukaste jag har. Ja, jag vet inte. Alltså, det känns som att det är så här varje gång vi spelar in. Nu är det bara andra gången i och för sig. Det ser ut som en liten råtta. Ja, ah, det var inte så snabbt. Jag kommer vinna i alla fall, det kan jag garantera. Oj, det där är snabbt! Kände du inte ens andfådd? Ingen puls heller. Nej, men det kändes bra. Vill du veta vad du fick då? Ska jag gissa? Ja. 11-12. 8-16. 8-16, det är bra i motvind också. Ja, exakt. Det blir kul att se vad ni kommer få. Det är väldigt spännande. Det borde vara. Ja. Det kändes bra. Jag vet inte. Jag känner mig lite mer andfådd än dig. 8-16 på Rami. Ja. 9.05 på dig. Oj! En sekund typ. Ja, det... Vi har pratat om det här då. När det gäller sådana grejer, då är det ju... En sekund är mycket i det här sammanhanget. Jag tycker jag blir imponerad. Snabba vändningar. Snabba vändningar. Och bra acceleration. Tack så fan. Jag blir glad så. Men vänta, vänta, kom där. Det kändes ganska fort ändå. Nej, inte när jag sprang. Det handlar på 09.55. Jag tror du behöver gå och klippa dig. Du vann där också, men den 80-pace, det är svårt att slå. Ja. Vad ska vi säga att vi skulle ha på våra FIFA-kort? Jag tror Victor kanske skulle ha 20 och sen du 25. Ja, men det är ändå något. Ja, det är alltid någonting. Men nu är bara en gren kvar. Fysik. Fysiken. Det här har jag. Sådär! Nu är det dags för fysik. Vad tror du att du har i styrka? Du är lite krallig, du är bra bröst. Det är inget bra ljus. Nej, okej, jag har ju fysik. 52. Du tror inte så mycket om dig själv. Nej. Du är ganska ödmjuk, eller? Nej, jag är ödmjuk. Du har i fysik 64, så det finns lite i de här vickarna ändå. Hur ska vi ta reda på vem av oss som har bäst fysik? Då tänkte vi att vi ska se vem som kastar längst inkast. Ja, alltså du vet, när jag var liten och lira, jag var alltid nervös för att kasta inkast för jag var rädd att göra fel. Känner ni igen det där? Nej. Nu kör vi. Jag är ytterback så att jag kastar ju mycket inkast. Nu är det lite småfrusen om händerna, men alltså ska ju kunna kasta i alla fall över straffområdet. Nu får vi se, hur ser 64 i fysik ut i verkligheten? Oj, det är långt. Det är över halva plan. Oj, det är ju bort i andra sidan. Det är nästan här, det är nästan över. Över plan liksom. Ja. Är du nöjd med det där? Ja, kunde jag ju kastat längre kanske. Har du något tips? Mitt bästa tips är ju att kasta så långt som möjligt. Fattar du det? Ja. Är ni med? Lite kortare än Ramis. Alltså det kändes ju som när du kastade, det kändes som att min var mycket bättre. Ja, jag hade mycket motvind, det var det. Det har varit sen du kom hit. Ja. Aj, jävlar! Nej, den rullar!
Nej! Nej! Alltså, jag känner så jävla dåligt. Ja, men vad tror du gjorde för mig då? Sådär! Det var så svaret på om vi blivit bättre än ett fotbollsproffs på det senaste halvåret. Och det har vi inte, tyvärr. Och glöm inte, vill ni ha en signerad Rami Kaip-tröja, herre vän, så kommentera Rami under videon. Och gå in och följ Rami på Insta. Vad heter du på Insta? Rami Kaip. Och Grindr. Grindr? Jag grindar inte. Men hur många likes för att jag får hem och träna på riktigt? Och komma och göra en ny träning med dig när du har ett guldkort. Vadå? Och se om jag platsar här i Herven eller vart du nu är, i Madrid eller vart fan du är. Men i så fall den här gången så får vi öka, då får vi höja dig vanligt. 15 000 likes. 15 000 likes? Nej grabbar, jag vill bara tacka för att ni har kommit, det har varit jättetrevligt. Jättekul att spela in en video. Även fast jag sa det jag sa förr, det var på skoj. Hoppas ni kan komma hit igen och titta på. Det gör vi. Nu är det crossbar. Challenge. Challenge. Det är bara att säga till.